Du anbetar att köra 8-12 reps varje pass på biceps, men den tycks aldrig växa. Jag fattar inte vad det är för fel. Kör en 12 så får jag se där. 10, 11, 12. Jag ser att du har flera reps kvar i det, så även du kommer inte stressa muskeln om du bara kör så här med den. Sätt det här så ska jag visa några små tips för hur du kan stressa muskeln maximalt. Okej, så när du kör så finns det en koncentrisk och en excentrisk fas. Först vill du sätta ut den koncentriska fasen så vi verkligen kör slut på den. Så vi kör 10, 11 och 12 ska se ut så här. Och sen efter det så kan vi även sätta ut den excentriska. Så då kan vi komma hit och bara jobba i den negativa rörelsen och sen hjälpa upp med den koncentriska så man även tröttar ut den, för du är starkare i den och det är därför du fortfarande åker hålla emot. Så har inte biceps växt hittills, testa det.